Vi är på Malmö Reptilcenter och tittar på den gula anakondan som har fått tillökning. Jag står här med Joakim Boplad. Berätta, vad är det du har i handen, Joakim? Det är anakondaungar. De föddes i natt. Hur många fick ni? Det blev 10 stycken denna gång. Och det kanske kommer några till, det vet vi inte under dagen. Men det här hade ni på känn. Honan var tjock i magen. Ja då, vi väntade på det. Du, de ser ganska stora ut för att vara alldeles nyfödda. Berätta, vad äter de nu när de är så här nya? De äter små gnagare. Det har inga problem med aptiten på dem. De är rätt för... De har temperament redan när de är små. Så det ska inte vara några problem för dem att äta. Du, det här är inte första gången ni får anakondaungar, va? Nej, 2 år sedan senast. Ja. Det var 1 års uppehåll nu. Men det byter om varandra. Och det här är ingenting som allmänheten kommer att få se så mycket av, för de är redan tingade, hörde jag. Ja, de ska till Tyskland den 27. Men visst är det någon som vill se dem fram tills dess, så kan vi plocka fram dem. Men det är inga som är ute här i visningen. Du ska kanske lägga tillbaka den där gynnar bland sina syskon där nere i lådan. Får vi göra. Så säger vi klart slut från Malmö Reptilcenter alltså.